Du var snabbt framme och sprang hela vägen till fansen efter slutsignalen och skrek ut din glädje där. Hur kändes det att få njuta av segern tillsammans? Det var fantastiskt. Det är de som har alltså gjort det här möjligt. Att det får den kraft och energin som vi har på planen. Så det, att fira tillsammans med dem, det var fantastiskt. Jag tycker det, jag har sett det förut med till exempel när vi spelade bortaplan. Då avgjorde 2-1 93 mot Husqvarna. Och gjorde du samma sak, fast då var det ingen nät emellan, så då kunde du springa hela vägen in i klacken. Så önskar jag att du kunde gjort det idag också. Ja, alltså det önskar väl alla på planen där, att man kunde hoppa upp i klacken. Alltså det är de som lyfter oss och gör att vi vinner den här matchen, tycker jag. Hur kändes det att spela tre olika spelsystem under samma match? Ja, jag har ju haft Nanne ett tag nu, så man får vara beredd på allt när man har med han att göra, känns det. Men jag tycker vi gör det riktigt bra och accepterar att vi kanske inte har lika mycket boll som vi har på hemmaplan. Så absolut, vi gör en bra match, vi är alla som ser mig. När straffen kommer, vad tänker du där när vi får chansen att komma tillbaka så snabbt? Ja, alltså vi är lite illa ute i början av matchen och de får ju in en ledningsboll. Och sen så får vi den här straffen och man håller väl alla tummar man kan att Kenny ska sätta den. Och då vet man att det blir en annan matchbild om vi sätter den. Och han håller kylan och sätter dit den, så det var... Han satt ju även en frispark som tog i ribban där. Ja, alltså det är bara att ge Kennedy lägena, så sätter han den förra eller senare. Hans fötter är fantastiska. Så han ska ha så mycket boll och så många målchanslägen som helst. Så gör han nog en del mål i år också, tror jag. Tack så mycket. Då hoppas vi på en bra kvartfinal också. Ja, tack. Tack.